Vi ska ändra lite på den första sketchen. Och i det här så ska vi använda en så kallad breadboard. En breadboard har en massa hål. Och de här fem är kopplade ihop. De här fem är kopplade ihop. Plus här är ihopkopplad. Plus här är ihopkopplad. Men inte automatiskt med den här. Så det vi gör allra först är att vi ska koppla ground eller minus från Arduino och lägga den till breadboardens minus. Följande. 5 volt plus och lägga det till pluskärnan på breadboard. En LED har olika långa ben. Vi pratar om anod och katod. Anoden, den längre, ska vara kopplat ihop med plus och den kortare med minus. Och jag placerar den där. 5 volt är för mycket för en LED, så det jag ska göra är att jag använder en resistor, ett motstånd, och kopplar det mellan anoden och plus. Och minus från LED kopplar jag ihop med minus. Och nu ser vi att lampan lyser. Men vi vill inte att lampan ska lysa hela tiden. Så därför tar vi bort 5 plus volt därifrån och vi ska programmera så att det är pin 2 som ska ha high och gör att LED-lampan kommer att lysa. Plus var ansluten till pin 2, inte till LED built-in, så vi byter ut det. Och likadant med Digital Write. Där lägger vi också 2. Och nu kommer Arduino att skriva 5 volt till pin 2 istället för 13 eller inbyggda ledden. Och visar en gång till i Tinkerpad. LED-lampan som är här omvänd anod-katod. Vi börjar med minus till minuskärnan som man oftast lägger med svart och 5 volt till pluskärnan, plus är oftast med rött och så förbinder vi anoden och pluskärnan med en resistor på 220 ohm. Och slutligen minuskärnan till katoden. Då vi startar simulatorn så kan vi testa om den fungerar. Och det gör det. För vår sketch så tar vi då bort plus från 5 volt och ansluter den till pin 2 istället. Och så här fungerar alltså då vår sketch på rätt sätt.